Musik där. Denna, denna. Man hinner bara göra tre ormar.
höger, vänster, höger. En, två, tre. Och sen kallar jag detta för pigvin. Och då ska vi bak. Det hållet, vänster. Alltså denna, denna. Ett halvt varv. Så vi har ryggarna till spegeln, till publiken. Vi har avslutat här. Ni blickar vänster. Där i där. Pås lite stolp. Han är där. Där i där. Pås. Det är ju tystnad där. Ni tar er runt. Sätter höger fot. Och ni korsar den. Så får ni väldigt bra liksom fart. Till att börja gå sen. Och så börjar ni gå ifrån honom. Och han drar. Sen kommer axlar ner en knuff. Och så axlar till höger. Så tar ni vänster fot. Visa den, gör en position, för ni, där är ni liksom okej. Okay. Foten är precis där, så ni får en sån triangel. Här, knä mot knät där. Och så tar ni ner bak, ner med händerna, vrider runt. Och flyger, så ni har ett ben bak istället för där. Så, det var andra delen. Jättebra, då gjorde vi så här. Vi stod ju här i positionen. Vi slungar oss till vänster, höger, fram, bak och fram. Det blir 6 gånger. Här efter den sjätte där tar vi in höger och upp höger. Hoppar 1, 2 och 3. Så händerna går från naveln upp så ut så. Där, där, där. Och sen slungar vi oss höger 3 gånger. Hoppar man. 1, 2 och 3, 4 och 1. Och 2 och bak. Och bak och fram. Och fram och in och upp där vänster. Samma då fast motsatt. Hoppa hög fot. 1, 2 och 3. Och in med höger, in med vänster. Knäpper av och då upprepar vi någonting ni har gjort. 1, 2, 3, 4. Sen säger han till henne att får jag lov att ta på dig. Känna på dig. Så tar ni fram er vänstra hand, ser ni. Sen gör ni ett tecken med den andra handen. Det är ett tecken från den indiska dansen. Ha precis ovanför, inte på. Då blir det också med höfter som domtärna. Kan ni ta höfterna? 1, 2 och 1, 2. Så ni gör på båda händerna. 2 takter där och 2 takter där. Och sen tar ni in fötterna stilla. Och så nu är det bara da, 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 da. Och då ser ni att det blir som ett hjärta in till den indiska hälsningen där. Och där kommer domtärna, tärna, tärna, dom. Tana, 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 dum, tana. Och då vred jag mig hit den här gången. Och har lotushänderna här. Och skaka. Och sen kommer det bara slutmusiken där då. Då sätter jag den handen på axeln och den sträcker jag. Så går jag bak. Och så lite rotation där. 1, 2. Och 1, 2. 1, 2. Är det? Och så fram, lotushänderna sträcker sig diagonalt fram. 1, 2, 3, 4. Samma. 1 och 2. 1 och 2. Nu bara 1 och 2 gånger. Okej. Okay. Nu delar vi upp oss här det sista. Det är bara 2 gånger den andra gången. Delar vi upp oss så att ni 4 kommer göra motsatt vad vi gör. Och gör något annat. Så när vi har gjort 1, 2. Då gör vi ut, hon i mitten, så vi går ut i mitten ifrån, om du vänder dit också. Så vi vänder oss in mot henne på detta viset. Och ni gör ju motsatt oss. Så ni går runt så och så gör ni till henne. Och du. Antingen får du ner eller om du liksom gör en snör, vilket håll du vill. Du gör ju också det här. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Och sen kan du göra en snurr. Och sen back. Men att du är fram. Att du inte är där bak och så. Se till att du är fram. Ja, är det okej?
Nice material. Huh?